Idag är vi från Peab här på Burgårdens gymnasium och genomför en samhällsbyggardag. Samhällsbyggardagen, det är ett koncept som vi har jobbat med ett tag i Peab på en mängd olika platser. Men det är alltid så att vi Peab-medarbetare kommer ut till en skola och på skolan så genomför vi någon form av kreativ aktivitet, någon slags workshop eller något i den stilen, där vi då får möta elever. Samhällsbyggardagen är alltid kopplad till ett projekt. Och just det här fallet så är det kopplat till förvaltningsrätten som vi gör en om- och tillbyggnad på, som ligger alldeles här bredvid. Och då vänder vi oss till Burgårdens gymnasium här som låg, som sagt, precis bredvid. Precis bredvid, ja. Och idag på den här samhällsbyggardagen har ju ni från Peab kommit hit och tillsammans med personal och ett dryga 50-tal elever så bygger vi och skapar och stretchar fantasin vad en stad behöver. Vad de önskar, helt fritt tänkt, allt från regnbågsgator till nya broar eller spelhallar, och det kan vara precis vad som helst. Och det är fritt och vi använder det material som finns. Det är allt från glasspinnar, kartonger och färger, och man målar och sätter samman en stad till slut, i slutet på dagen. Så en hel dag med samhällstänk och helt enkelt en dag med att vi bygger samhället tillsammans. Och eleverna, och även personalen får jag säga, men framförallt eleverna, har så otroligt gott av att det kommer människor utifrån. Och lyssna på dem, prata med dem, hittar ett deltagande och en process under en hel dag. Och att det är helt enkelt någon som lyssnar på dem. Mm. Så det vill vi ju skicka med ut till alla er där ute i landet, att i samband med era projekt, samarbete med skolor i närheten, det finns otroligt, alltså dels är det ju väldigt lätt att, det är ju där alla ungdomar finns, så att det är ju lätt att hitta bra samarbete, men sen också finns det ju så mycket kloka ungdomar, så mycket smarta saker som har kommit fram, och så mycket roligt som vi får göra tillsammans här. Superkul!